Hej och välkomna till det här webbinariet där vi kommer att prata om framtidens kundresa och hur AI kan komma att revolutionera e-handeln i framtiden. Vi säger hur kan AI revolutionera e-handeln? Vi vet inte. Vi spånar, vi trendspanar, vi kollar lite i spåkulan. Men vi kommer också att försöka bli lite mer konkreta än vad vi ibland kan vara. Vi kommer att se implementationer vi har gjort till kunder och case. Och även verktyg från våra partners som kan hjälpa er att gå in och förbereda er för framtidens kundresa. Och vi som är här är min kollega Niklas. Hej, Niklas Åström heter jag och är digital strateg här på Know It Experience. Med fokus på användarupplevelser framförallt. Har ungefär 15 år i branschen vid det här laget och har bevakat AI-området sedan millennieskiftet i någon mån. Så jag har varit med på den här resan som började ta fart på riktigt runt 2015 och som har lett fram till den utveckling vi ser nu idag. Ja, och mitt namn är Dennis Adolfi. Jag jobbar som Head of Tech på Know It Experience Sverige. Haft många hattar genom åren, varit utvecklare, arkitekt, teamchef, men nu då roddar jag som Head of Tech på alla våra Sverigekontor. Och om det är någon fråga jag får i princip dagligen så är det: vad gör ni med AI på Know It? Har ni byggt någonting med AI? Hur jobbar ni med AI i era implementationer? Och sanningen är att vi gör ganska mycket med AI. Och inför det här webbinariet så bad jag min kollega Edin i Malmö att samla alla våra AI-case i en portfolio. Så att vi skulle kunna se vad är det vi har gjort faktiskt. Och vi har faktiskt idag över 30 case på implementationer vi har gjort med AI eller machine learning. Som vi kan dela med oss av till våra kunder och för att få inspiration och se hur vi kan hjälpa er med att höja er användarupplevelse med AI. Vi kommer inte se alla dem idag. Vi kommer se några av de caserna här idag. Men hör av er till oss om ni vill se fler case och få inspiration. Ja, och under den här presentationen så ska vi träffa bekantskap med Maria Persson. En 25-årig kvinna från Göteborgsområdet som kan en del om teknik, eller i alla fall är nyfiken på den och hänger mycket på sociala medier. Och vi ska få följa hennes resa när hon handlar på nätet. Vi tänker oss runt 2027, så inom en ganska snar framtid. Och vi ska då följa hennes resa från att hon lär känna er och upptäcker att ni existerar, hur hon utforskar produkter och utvärderar genom köpflödet. Och sen också prata lite om leverans och logistik på slutet. Och en kundresa slutar ju egentligen inte där, men vi har valt att begränsa oss lite i det här fallet. Så vi börjar Marias resa. Hur kommer hon hitta till er i framtiden? Och här ser vi ett gäng olika trender. Framförallt så kommer sociala medier fortfarande vara en stark kanal. Men det vi kommer se är en ny typ av influerare, en virtuell influerare. Där olika team och företag står bakom en persona som de med hjälp av modern teknik genererar innehåll för. Klassiskt, de här virtuella influerarna existerar ju redan idag, men då har man tagit fram dem med 3D-modellering och annan mer klassisk teknik. Men det vi ser är att det blir enklare att ta fram den här typen av virtuella influencers i framtiden. Vi ser ju också att ni skulle kunna ha en egen virtuell influencer i framtiden. En ambassadör för ert varumärke som för er talan som en person ute på de sociala medierna. Så oavsett så kommer sociala medier vara en fortsatt stark kanal. Och det medför ju att man behöver se över sitt innehåll och se så att det presterar bra, att det fungerar bra i de kanalerna. Och när vi använder sociala medier så vill vi slå ett slag för ett verktyg som är från vår partner QBank. QBank är ett DAM, alltså Digital Asset Management system, för att hantera bilder och filmer och filer. Och de har den här featuren som inte än har rullat ut, men som kommer komma när som helst, som är ett samarbete de har gjort med ett företag som heter Neurons, där de granskat eye tracking movement för att se vart människor tittar på bilder och hur de tas emot. De mäter saker som cognitive demand, alltså hur jobbig är den här bilden att behandla för hjärnan. Och vi får också benchmarks i form av engagement och clarity och till olika målgrupper. Till exempel då sociala medier. Att om du ska publicera en bild på sociala medier så bör den ha
liksom en engagement score på runt 70 säger de då. Och då den här bilden som vi ser exempel på här har runt 60, 62. Då är den kanske inte optimal för sociala medier. Men, och då kan då administratörer som jobbar i QBank få en liten heads-up på det nästa gång de laddar upp en bild. Att så här, den här bilden kanske inte är lämpad för sociala medier om den ska vara on-brand med våra tidigare sociala medier-inlägg. Maria kommer troligtvis också hitta oss fortsatt via Google. Google ain't going nowhere. Och någonting som vi ser komma nu och som kom precis innan sommaren till USA är ju AI Overviews som är en ny funktion från Google som ger oss AI-genererade svar direkt på Google, likt ChatGPT då. Det här är egentligen en förlängning på den här som vi har sett i ganska många år nu, den här featured snippets. Där vi får liksom en liten textsnippet från svaret och så ser vi ganska tydligt att så här, det här var från PwC det här svaret kom. Nu får vi ett helt AI-genererat svar som baseras på massa olika källor. Vi får även produktrekommendationer. I det här exemplet så ser vi att vi har sökt efter en Bluetooth-högtalare som är bra för poolparty. Och då ser vi att det första svaret här, den är tydligen good for shower. Och det är fortfarande lite oklart liksom, hur de här produkterna sållas ut. Och det råder även en del diskussion i om Google kanske har gjort ett litet övertramp här med våra silent agreement vi har haft med Google genom alla åren. Det är att de tar del av vårat innehåll, de indexerar våran sajt och besökaren letar efter vårat innehåll och Google hänvisar då besökaren till oss. Vi får då klicket, vi får möjlighet att skapa en relation till kunden, kunden kan upptäcka andra sidor på våran webbplats och så vidare. Nu då tar ju Google liksom ett kliv över där och liksom de gör fortfarande, de tar vårat innehåll, indexerar det, tränar en modell på det, men ger då besökaren svaret direkt i Google. Så vi får inte något klick, vi får inte egentligen någon cred för att det var vi som har skrivit innehållet. Det här har fått ganska mycket kritik i liksom stora medier och även våra kunder har lyft lite oro kring detta. Att man pratar om ett begrepp som kallas för Google Zero, att snart är här. Att vi kommer inom ganska snar framtid inte ha någon trafik från Google. För Google jobbar aktivt med att du ska stanna kvar på Google. De vill inte att du ska lämna Google. Så här kan ni som kunder behöva fundera lite grann på vilka källor har vi av trafikströmmar. Och om Google inte längre är en sån källa, var kommer vi få våra kunder ifrån? Ett sådant område som växer mer och mer i efterköpsundersökningar är ChatGPT. Fler och fler kunder uppger att de först hörde talas om ett varumärke eller en produkt på ChatGPT. Så med andra ord, kunder använder ChatGPT för att få produktrekommendationer och upptäcka nya varumärken. Vilket är väldigt intressant. För det var nog ingen som tänkte det för några år sedan. Att folk skulle sitta och fråga ChatGPT om produktrekommendationer. Men det gör tydligen folk. Maria gör också det. Maria söker efter ett par Nike Air Force One på ChatGPT och får de här 4 resultaten. Det här är den senaste modellen, GPT-4o. Och inte jätterelevanta svar idag för Maria. Hon får 4 ganska stora bolag. Det är ju en sannolikhetsmodell så att den kommer ju liksom att plocka det som är mest sannolikt. Och då är det troligtvis det som kommer mest i modellträningen. Så att idag är det inte jättebra svar Maria får. Perplexity AI är ett annat sånt här ChatGPT eller chattverktyg som är lite bättre på e-handel. I det här fallet så tror de att hon är i Sundbyberg fast hon var i Göteborg. Men det är ändå lite mer träffsäkra resultat. Det får Sneakers and Stuff, XXL Sport och så vidare. Det som är värt att notera är ju liksom att de här Nike-skorna säljs ju antagligen på tusentals återförsäljare runt om i världen. Men jag får 4 resultat här. Så att vi får ingen läs mer, vi får ingen liksom paginering eller sån här endless scroll som Google har liksom. Så att det blir väldigt svårt för en mindre aktör, en återförsäljare som också säljer de här skorna, att slå sig in. Du är inte längre på sidan 4 och kan hoppas på att någon klickar bak så pass långt. Utan nu är du inte ens med i urvalet. Och då blir en större fråga liksom, hur ska jag som mindre aktör eller ny aktör på marknaden slå mig in? Om nu det här blir en växande trend som det verkar se ut att bli. Att fler och fler använder de här chattbottarna. Här har vi en liten spaning om att i alla fall på kort sikt
så kommer nog fysisk reklam att få en liten uppsving. Vi kommer fortfarande vara tvungna att lämna våra hem, busskurer, tåg och så vidare, spårvagnar. Där är en bra plats att göra reklam om man är framförallt då ny eller mindre aktör för att liksom nå ut till kunder, eftersom du inte längre är med i liksom AI-svaret då. Vi ska fortsätta Marias resa, för frågan är hur möter ni henne i framtiden och i vilka typer av gränssnitt så kommer hon möta er? Och vi fortsätter med trenden på chatbot-spåret, för vi ser att även här att man i framtiden kommer börja förvänta sig att man kan avsluta sina köp i den här chatten där man från början har upptäckt varumärket eller att liksom produkten existerar. Och det här kommer i förlängningen också kunna leda till att Meta med sina produkter som Instagram DM eller deras Messenger-produkt eller kanske Telegram och andra sådana tjänster börjar integrera chatbot-stöd där e-handlare kan finnas representerade. Kanske genom sin virtuella influencer-persona så att man kan chatta direkt med den och handla med den personen direkt i chattgränssnitten. Så det chattgränssnitt kanske potentiellt kan komma att ersätta delar av liksom traditionella och klassiska e-handeln. Ja, och rent tekniskt då är vi rustade för detta. Jag skulle påstå att vi är ganska bra rustade för detta, åtminstone om vi har påbörjat en moderniseringsresa det senaste decenniet. Vi kom ju från den här monolitiska eran där vi hade stora monolitiska arkitekturer och så bröt vi ut dem till mikrotjänster, till headless-plattformar. Vi jobbar jättemycket med headless-plattformar på Knowit. Vi jobbar med headless CMS och vi jobbar med commerce-plattformar som till exempel Norse Commerce som är en helt headless-produkt. Och istället för att ChatGPT idag indexerar och crawlar våran sajt och använder det till grund för sin modellträning så skulle ju ChatGPT lika gärna kunna prata direkt med API-erna från e-handelsleverantören då, till exempel Norse. Det då i kombination med en helt standalone checkout som typ Klarna Checkout eller Norse Checkout som är en fristående produkt, så skulle du kunna då upptäcka en produkt i ChatGPT, välja att köpa den, skickas till Klarna Checkout, genomföra köpet, skickas tillbaks till ChatGPT och där du får tack för ditt köp. Då har du gjort hela köpresan utan att liksom behöva ha en egen e-handel och hålla efter. Det här ser vi som en växande trend. Vi hoppas inte att det här är framtiden. I ett desperat försök att nå en yngre publik så slängde jag in en bild på Benjamin Ingrosso. Men också för att han har en låt som heter att vi har allt det vackra framför oss. Här låter det ju snarare som att vi har det vackra bakom oss. Det vackra och uttrycksfulla internet verkar ju vara det förflutna då. Om nu då all den här köpupplevelserna ska ske i de här ganska generiska chattplattformarna. Det finns också trender som pekar åt ett helt annat håll. Bland annat från Google. Som pekar på att vi kommer att gå mot ännu mer dynamiskt anpassade gränssnitt tack vare och med AI. Vi kommer att kolla på ett par sekunder från Google CEO Sundar Pichai där han pratar om hur webben kan komma att se ut om 5 år och med då AI-utvecklingen. So the way people use AI to actually solve new things, new use cases, etc. is yet to come. So when that happens, I think the web will be much, much richer too. So I think, so you being, dynamically composing a UI in a way that makes sense for you, right? And different people have different needs, right? But today, you're not dynamically composing that UI. Yeah. AI can help you do that over time. You can also do it badly and wrongly, and people can use it shallowly. But there will be entrepreneurs who figure out a extraordinarily good way to do it, and out of it there'll be great new things to come. Och det Pichai pratar om här, det är ju gränssnitt som är mer anpassade efter Maria och kanske inte nödvändigtvis tycke och smak hos varumärket eller företaget. Vi ser ju redan att det finns sådana här trender med till exempel dark mode där man som användare kan anpassa gränssnitten för utifrån sina egna preferenser.
Det kan till exempel i framtiden handla om att kanske flytta menyknappar eller så beroende på om man är vänsterhänt eller högerhänt och sådär. Och i förlängningen med hjälp av AI så skulle AI kunna göra analysen vilket gränssnitt du kanske behöver utifrån vissa parametrar. Så vi ser att hela vägen från kanske enkla inställningar till att hela layouter, precis som Pinchai säger, kan orkestreras av AI så att alla får en unik upplevelse när man kommer in på en webbplats. Och en oro där som vi ser då är ju liksom att AI baserar ju sina svar på ganska grova generaliseringar. Det är ju återigen liksom en sannolikhetsmodell, så den försöker ju hitta det mest sannolika svaret på grova generaliseringar då, som sagt. Och till exempel då så är det fortfarande ganska mycket problem. Det här är ganska färska liksom bildgenereringsstudier som har gjorts där man ser liksom att en doktor är ofta liksom en vit man. Vi ser att en housekeeper i det här fallet nästan alltid är kvinnor av asiatisk bakgrund. Och det här blir ett problem om AI ska vara med och layouta och orkestrera hela gränssnittet åt oss. Det kan potentiellt då se ut så här. Det här är från ChatGPT 4o. Som är den senaste modellen som jag bad då att så här, kan du ge mig en e-handelsdesign som tilltalar kvinnor och en e-handelsdesign som tilltalar män. Och vi ser att det är ganska stora skillnader på de här modellen eller på de här resultaten. Det här hade ju då i ett skräckexempel varit liksom samma sajt, stadium.se till exempel. Om jag går in på den så får jag liksom den ena, och om Maria går in så får hon liksom den andra. Och där blir det ju noga att vi som implementatörer, när vi använder AI för att anpassa våra gränssnitt, att vi gör det liksom ansvarsfullt och att vi inte gör det på för lösa grunder. Liksom. Vi kan inte bara titta på kön. Vi måste titta på mer parametrar för att, liksom, att det ska inte bli så generaliserande. Då. Så jag bad ChatGPT att utveckla hur den har resonerat när den kom fram till de här två olika designerna då för män och kvinnor. Och det var ganska intressant att se att liksom kvinnor då gillar mjuka och varma färger tydligen, medan män då gillar starka och maskulina färger. Kvinnor använder sin mobil när de e-handlar. Vet inte vad vi män använder, men tydligen inte våra mobiler. Däremot så var det tydligt att män gillar att snabbt hitta det de söker på webbplatser. Till skillnad från kvinnor som vill leta jättelänge innan de hittar det de söker. Och också så här konstigt att liksom, kvinnor, då ska man ha en lättläst typografi, medan med män då ska man ha en fetstil typografi. Om det här ska ligga till grund för liksom, framtidens AI-anpassningar av gränssnitterna, då känns det som att man gått ett steg tillbaks i utvecklingen. Så här måste vi vara liksom, ansvarsfulla när vi implementerar AI. Precis, för frågan vi står inför, det är ju hur kan vi säkerställa att våra AI-implementationer görs på respektfulla och inkluderande sätt. Så att vi inte går i just precis de här fallgroparna som vi redan nu känner till helt enkelt. Man kan ju också använda AI för att liksom motverka det här. Vi har hjälpt en av våra kunder som är en platsannonstjänst som då hjälpte med en AI som analyserar alla platsannonser för att upptäcka om det används diskriminerande språk eller kriterier i annonserna. Alltså att man till exempel då specifikt söker efter män till en roll eller kvinnor till en annan roll. Och det då fångar den här AI-modellen som vi byggde upp och då flaggar upp så att den kan då granskas av den här platsannonsleverantören då. För att då främja en mer rättvis anställningsmetod och liksom ta bort diskriminerande innehåll på sajten. Så det här är ett exempel på hur vi kan använda AI liksom, för att motverka detta. Det finns även verktyg som Azure AI där du har verktyg som Content Safety Filter som det är ett extra lagerskydd som Azure lägger uppe på sina AI-API-er. Så att även om du använder en generell modell som GPT-4o så ligger ett extra lagerskydd uppe på som kollar på in- och utdata om den innehåller hate speech, violence, diskriminering av någon sort. Och då kommer Azure att blocka det requestet helt och hållet. Så då kan du känna dig lite tryggare med att om du har implementerat en chattbot på din e-handel, att inte den chattbotten helt plötsligt börjar trakassera dina kunder eller diskriminera dem på något sätt. Microsoft jobbar jättemycket med den här frågan. De har tagit fram också ett verktyg som heter Microsoft Responsible AI Standard som är som ett white paper för hur vi ska jobba hållbart och ansvarsfullt med
med våra AI-implementationer. De använder det själva i alla deras implementationer, men det är också liksom open sourceat det här verktyget då, så att vi kan använda det själva i våra implementationer. Och den belyser ämnen som liksom transparency, fairness, reliability, inclusiveness och så vidare. Så den vill vi slå ett slag för, det här white paperet. Och när vi ändå pratar om white paper så vill vi lyfta också vår partner AI Sweden som vi hjälper och bygger lite tjänster för just nu. De vill också slå ett slag för att man ska ha en AI-vision och de har tagit fram en AI-vision white paper för hur organisationer ska jobba med AI i sin organisation vid implementering. De pratar om att man ska ha en punchline, en one-liner för hur vi jobbar med AI. Till exempel har Jönköping kommun har AI till nytta för invånarna. Då kan jag liksom hela tiden stresstesta en implementation liksom som vi är på väg att göra mot den här visionen. Då. Gör jag det här nu till nytta för invånarna? Eller är vi inne på något stickspår? Så där tror jag det är viktigt att se till att vi jobbar med en strategi och en vision vart AI ska användas så att vi inte börjar strössla det överallt. För då blir det inte hållbart och det blir onödigt dyrt också. Precis. Samma sak gäller ju även på individnivå. Vi vill ju inte att AI ska ta över alla de roliga sakerna som vi gör. Man kanske ser en vision av att fast en AI kan göra allt det tråkiga. Den kan hantera disken medan jag själv kan liksom, skapa konst och skriva och göra allt det här roliga. Det kreativa helt enkelt. Så även där behöver man ju ta rätt spår genom den här labyrinten så att man inte liksom ersätter allt det som ger livet lite guldkant. Tvära kast då, men då går vi över till personalisering. Framförallt då dagens personalisering kommer vi fokusera lite grann på. Dagens personalisering som vi har haft de senaste 10-15 åren är inte längre en USP, alltså en unique selling point, utan snarare ett grundkrav. För 10 år sedan kunde vi prata om att vi kunde implementera personalisering för att liksom särskilja oss från våra konkurrenter. Men idag är det snarare liksom ett krav. Vi ser att 71% av konsumenter förväntar sig en personaliserad köpupplevelse. 76% är mer benägna att handla om man personaliserar köpupplevelsen. Och man ser också en markant ökning av försäljning där man implementerar då personalisering. Problemet med dagens personalisering är att den baserar sina rekommendationer till stor del på kundsegmentering. Det handlar om att skapa segment av kunder som är tillräckligt smala för att vara träffsäkra. Men tillräckligt breda för att liksom träffa en ganska stor målgrupp. Och då kan man använda saker som geografisk position, ålder, kanske kön och så då intressen. Och få då att så här, den här personen eller det här segmentet ska vi rekommendera de här produkterna. Men vad vi har märkt genom alla år är ju att det här är ju svårt. Liksom, människor är olika. Det spelar ingen roll att du har trattat ner segmentet. Det kommer ändå, vi är alla olika liksom. Så vad vi skulle vilja göra är ju att skapa ett sånt här segment för varenda individ. Men det har vi inte haft resurser till innan, förrän nu. Precis, för nu börjar vi prata om ett begrepp som heter hyperpersonalisering. Där vi kan gå längre än att bara analysera kanske demografisk data och hobbys och lite intressen. Och istället koppla det tillsammans med realtidsdata och en mycket större mängd signaler. Som artificiell intelligens då får liksom tolka så att vi i sin tur kan ta fram väldigt, väldigt individanpassade produktrekommendationer, tjänster, innehåll. Så om vi pratar om den traditionella personaliseringen med just demografin, där Maria är en kvinna 20-35 år som bor i Göteborg, så handlar hyperpersonalisering mer om att kolla på vad vill Maria som individ med alla de här parametrarna plus en massa fler parametrar åstadkomma just nu och att lyckas vara så träffsäker i det som möjligt. Och det här gör ju redan de stora aktörerna redan idag och har gjort ganska länge. Alltså Spotify har sina individanpassade spellistor som förändras hela tiden. För vår musiksmak förändras hela tiden. Mitt Netflix-flöde ser antagligen helt annorlunda ut från ditt Netflix-flöde. Amazon är jätteduktiga på detta. Uber, Airbnb. Men nu blir ju det här, det kommer ju fler och fler verktyg som gör att det här blir mer tillgängligt för gemene e-handlare. Precis, vi ser att det här börjar tjänstifieras och det börjar komma ut produkter på marknaden som, precis som den säger, gör det tillgängligt för kanske mindre aktörer som inte heter Netflix att börja använda den här typen av smarta algoritmer för att få riktigt, riktigt träffsäkra rekommendationer.
Vi har en svensk aktör som heter REC AI som har kommit långt med det här. Där de väger in parametrar som väder och vind och säsong och tid på dagen och samkör det med klickströmmar. Hur deras användare har betett sig på sajter. För att på ett så träffsäkert sätt kunna visa upp precis rätt rekommendation för innehåll eller en produkt vid exakt rätt tillfälle. Så ett scenario skulle kunna vara om det regnar ute och Maria besöker en e-handel, så kan de fronta paraplyer och regnkläder eller liknande produkter för att de känner till tillräckligt mycket om kontexten. Hoppas de får hem den då innan det slutar regna. Ja, precis. Hoppas på en snabb leverans. Bra leverans. Och risken är ju såklart att man med alla de här hyperspecialiserade rekommendationsalgoritmerna är ju att man får lite av ett tunnelseende. Man hamnar i sitt spår och ser kanske inte världen utanför. Man brukar prata om filterbubblor och så vidare. Så här har vi ytterligare ett perspektiv som man måste väga in när man trimmar de här algoritmerna och börjar införa dem. Ett annat begrepp som man har börjat prata lite grann om även inom AI-anpassningar av gränssnitt är Uncanny Valley. Uncanny Valley är ett begrepp som har funnits länge från 3D-animeringsvärlden. Där när någonting blir lite för verkligt eller för nära så blir det lite obehagligt. Och det här måste vi ta hänsyn till även när vi anpassar våra gränssnitt med AI. Att vilken data från kunden är faktiskt nödvändig för att kunna skapa en bra köpupplevelse. Och vad är överflödigt och vad kan faktiskt uppfattas som direkt obehagligt. Och olika saker är obehagligt för olika människor. I USA pratar man om att det mest känsliga datan att samla in där från människor är geografisk position. Jag personligen bryr mig inte jättemycket om någon vet vart min geografiska position. Men däremot så finns andra parametrar som är känsliga för mig. Till exempel familj. Jag skulle tycka det var obehagligt om en e-handel började anpassa efter liksom min dotters intressen och hennes situation i livet. Och det finns även exempel på matvarukedjor i USA som har med hjälp av att analysera vad kvinnor handlar för matvaror kan se att de är gravida och då börja pusha babyprodukter. Och då blir det lite för nära och lite obehagligt för många. Och det här pratar Scott Hanselman om i en föreläsning som heter AI Superhero och Supervillain som vi ska få se några sekunder om, där han lyfter just det här kring Uncanny Valley inom AI-gränssnittsanpassningar. The uncanny valley of 3D animation is when it's like, wow, the face is really, oh, wow, that's awful, Polar Express, and then you're back up to Pixar again. And you're just like, ooh, Polar Express, what were we doing, right? Uncanny valley happens in AI user interfaces as well. If I sat down and it goes, hey, Scott Hanselman, you're looking a little peaked right now. You should smile more. How can I help you? How do you know my name? How can you see my face? You should not be telling me to smile. That is super weird. Now I've officially creeped out by the AI. Does the technology exist to do that? Absolutely. Precis så här tänker ju Maria också. Transparens är väldigt viktigt för Maria när det kommer till datainsamling helt enkelt. Och det finns 3 viktiga saker att tänka på här för att göra Maria glad. Och det är att man behöver vara transparent med vilken data som samlas in och i vilket syfte man gör det, hur man tänker använda det. Det måste också vara lätt för Maria att själv välja vilken information som vill dela med sig av och kanske inte då bara brett till alla utan per tjänst. Och det ska också vara lätt att ångra och ändra vilken information som man delar med sig av. För ens livssituation kan förändras. Eller man bara gör andra val och det måste vara möjligt att då dra tillbaka information som man tidigare delat. Och det är inte Maria som tänker så här i framtiden, utan det finns väldigt, väldigt tydliga GDPR-krav på att så här ska det vara. Så här har vi en resa att göra också i att designa och utveckla de här gränssnitten som gör det möjligt att faktiskt på en väldigt granulär nivå göra de här valen i framtiden. Och det blir viktigt för oss att kunna träna om våra modeller. Om det är så att vi har tränat en modell med användardata. Om då de vill ändra de preferenserna eller inställningarna så måste vi vara redo att träna om modellerna. Så det här är också viktigt för oss implementatörer att ha med oss, vilket vi har. Och när då Maria har hittat in på våran e-handel och hon har börjat leta, hur letar hon? Hur upptäcker hon produkter på våran e-handel i framtiden? Ett verktyg hon kommer att använda ser vi är Semantic Search. Semantic Search är ett verktyg som använder Natural Language Processing för att tolka och förstå naturligt språk. Det går liksom längre än bara synonymer som vi har haft förut, utan nu kan den förstå
AI kan förstå ett helt kontext av en fråga och kunna ge då träffsäkrare produktrekommendationer. Du kan till exempel fråga efter alkoholfri dryck och få då Coca-Cola och Fanta som svar. Så att mer än bara synonymer. Och det här gör ju att äntligen kan ju kunder få en sök som Google. I alla år liksom, så har ju kunder efterfrågat att man vill ha en sök som är lika bra som Google på sin e-handel. Men ingen av oss vill ju betala för Googles sök. De har ju lagt otroliga mängder timmar på den söken. Jag hörde någonstans att Amazon har lagt, totalt har de haft över 2000 utvecklare som har jobbat med deras sökfunktion. Så det är ju inte rimligt att vi skulle lägga den tiden på en e-handel. Men nu då, eftersom det här som Semantic Search blir mer standard i våra partners plattformar som Optimizely, Algolia, Voyado, Azure AI, så blir det mer tillgängligt helt enkelt. Och kunder kan äntligen få den där grymma Google-söken på sin hemsida. Det är svårt att prata om AI utan att prata om chattbottar. Vi ska inte prata så jättemycket om chattbottar för det känns som att det har gjorts. Däremot så chattbottar är ju liksom ett bra första steg att börja implementera AI på sin e-handel. Ofta är det man kan använda de här färdiga bottjänsterna där du egentligen bara lägger in ett skript och sen drar den igång direkt. Det är kanske ett bra sätt att doppa tårna. Vi har en kund i Malmö som vi har hjälpt som inte tyckte att den här färdiga bottjänsten var tillräckligt vass. De hade en ganska avancerad produktkatalog som ställde ganska höga krav på kunder att välja rätt, vilket gjorde att de inte vågade lägga en beställning, så då ringde de in och då blev det mer tryck på kundtjänst. Så att vi utvecklade då en AI-tjänst som använder deras realtids-API för produktinformation, lagerstatus, kundinformation och så vidare. För att då kunna ge träffsäkra produktrekommendationer på liksom ganska slarvigt ställda frågor. Och det här har blivit ett väldigt lyckat projekt. Det har överträffat kundens förväntningar och kunden har redan börjat titta på andra delar i köpresan som vi kan liksom berika med AI. Precis, och vi kommer se ännu fler exempel på den här typen av gränssnitt som möjliggörs av den nya tekniken. Inte bara rekommendationsbottar och liksom assistenter i text, utan nya typer av AR-tillämpningar till exempel, som i det här exemplet från Sephora, där man får hjälp att välja rätt nyans på läppstift genom att prova det och se att det funkar både för sig själv och det man har tänkt att använda det för, helt enkelt. Så att man kan göra mer rätt val direkt och kanske slippa skicka tillbaka det, slippa returer och sådär, om man vet att det faktiskt kommer funka i verkligheten, att man får en känsla för det redan vid köptillfället. Och här har ju även våran partner Norse implementerat vad det de kallar för virtuella team members som då kan hjälpa deras kunder att använda deras tjänster. Vi ska få se ett exempel här på Nora som är en av deras team members. De har även en manlig variant som heter Norman, men de är skrämmande verkliga de här virtuella assistenterna. Första gången jag såg Nora så trodde jag att det var en riktig anställd. Men vi ska få kolla här. My name is Nora, and I'm the first, but maybe not the last, virtual team member here at Norse. If you are unsure what Norse Commerce is and want to get an overview, you are in the right place. During the next few minutes, I'll give you a short tour. So let's go! Precis, och när man har utforskat alla produkter och börjat tratta ner och hitta någon specifik som man är intresserad av, så nås man av framtidens produktsida. Så här kommer Maria i framtiden mötas av en sida som är en blandning av en del automatiskt genererat innehåll, en del redaktionellt innehåll och också standardinnehåll som kanske kommer från leverantör eller tillverkare. För det vi ser är att man nu kommer få chansen att skriva mer och berätta mer om varje enskild produkt än vad man hade kunnat mäkta med tidigare. Helt plötsligt så kan man skapa texter och bilder och liksom sätta produkter i ett bredare sammanhang, visa på nya användningsområden till exempel och liksom sätta dem i en större kontext.
Och det blir också möjligt att göra det här för större delar av sitt produktutbud genom att man kan automatisera delar av det här arbetet. Och såklart ett område är ju översättningar. Vi sitter med jättemånga av våra kunder nu och undersöker lite grann hur vi kan använda AI i deras produktöversättningar. Översättningar är ju någonting som AI gör väldigt, väldigt bra. Vi har hjälpt våran kund Kappahl med precis detta. De hade utmaningen med att de hade väldigt många användare på deras sajt som kommunicerade, interagerade med innehåll, skrev kommentarer på nyheter och så vidare. Och interagerade på olika språk. Och det kunde göra att eftersom vi filtrerar på språk så kunde det göra att om jag som polsk användare kommer in på sajten så kunde jag få ett intryck av att det var väldigt lite engagemang på den här nyheten. För att det var kanske bara 3 kommentarer. Men sanningen var att om man hade tittat på alla språk så är det kanske 30 kommentarer på den där nyheten. Så det var egentligen ganska bra engagemang. Vi provade då att släppa upp så att alla kommentarer syns. Men då blev det liksom osammanhängande med massa olika språk i kommentarsfältet. För det är ändå naturligt att jag skriver en kommentar på mitt språk när resten av sajten är på svenska. Då skriver jag en svensk kommentar. Så lösningen vi gjorde då var att använda Microsoft Azure. Har en tjänst som heter AI Translator som är en molnbaserad textöversättningstjänst som vi använder då för att översätta alla texter i realtid till mitt språk. Och sen skriver vi såklart ut en liten text där det står så här att den här kommentaren har blivit översatt med AI. Klicka här om du vill se originalet. Om det är så att någonting skulle ha blivit lite konstigt översatt. Men för det mesta gör den det extremt träffsäkert. Och det här gör ju då att vi har fått en mycket bättre förbättrad kommunikation på sajten. Inkludering, alla får ta del av samma innehåll. En bonus är ju också att helt plötsligt så kan användare som inte talar eller skriver i samma språk ändå kommunicera med varandra i kommentarsfälten. Ett annat område som AI kommer att ta mer mark är ju liksom mer sälj. Och här är också ett liksom kontroversiellt ämne. Vill vi få folk att köpa mer? Är det hållbart? Som e-handlare så säger vi kanske ja, absolut vill vi sälja mer. Men vill vi också att det ska köpa rätt. Och de här verktygen har ju funnits ett tag med att så här, baserat på vad du har lagt i din varukorg så borde du tycka om det här. Andra som köpte den här produkten köpte även det här. Det här har ju funnits ganska länge och kräver egentligen inte AI, även om AI kommer göra det ännu lättare nu. Det man nu börjar prata om också är att granska ditt digitala kroppsspråk. Hur du rör dig på sajten, hur du rör musen. För att upptäcka om du är på väg att lämna, om du börjar tappa intresse på sajten. Så kan de se då att på ditt digitala kroppsspråk att du börjar tröttna. Och då kan man trigga rabatter för att då få dig att ändå genomföra det där köpet som du började tappa intresse för. Så det här är också någonting vi kommer att se mycket, mycket mer framåt, tror vi. Och det här är ju liksom... Den här nästa punkten vi kommer att prata om är lite av en hot potato. Niklas ville inte ens att vi skulle ha med detta för att det är ett ganska kontroversiellt ämne. Men det är just dynamisk prissättning på individnivå. Det här är någonting som kommer komma mycket, mycket mer tack vare då AI som verktyg. Dynamisk prissättning i sig är liksom inte ett nytt begrepp. Det har funnits jättelänge. Framförallt inom bokningsbranschen. Att SJ, flygresor och hotels. Det är olika priser varenda gång du går in. Baserat på liksom efterfrågan och hur ofta du har tittat på den där flygresan. Alla vet ju att man rensar sina kakor när man är inne på flygresor. För då får man bättre priser. Det här kommer mer och mer inom B2C nu. Att priser anpassas efter individnivå. Man pratar om så här, priskänslighet. Att vi har olika priskänslighet. Jag kanske lägger jättemycket pengar på köksprodukter. För jag är liksom matlagningsintresserad. Då kanske jag får ett lite högre pris på en KitchenAid. Medan Niklas som inte lägger så mycket pengar på köksprodukter. Han får ett lägre pris på samma produkt. För att då träffa rätt och få oss att köpa det då. Eller jag gör ju en dålig deal, men du gör ju en bra deal. Jag gör en bra deal. Det där är liksom lite kontroversiellt än så länge. Men det här gör redan de stora aktörerna som Amazon, Temu, AliExpress, Target, Walmart, MediaMarkt har även börjat göra detta. Och än så länge så är det liksom inte helt accepterat i B2C-branschen. B2B har haft det här ganska länge.
Alltså vi har haft stafflade prislistor, vi har haft individuella rabatter, vilket gjort att Kalle Snickare har liksom ett pris på spik medan jag kanske har som snickare ett annat pris. Och det har liksom varit accepterat för det är liksom business när det är B2B. Men inom B2C har det liksom varit lite mer känsligt och vi har sett exempel på till exempel när Oasis släppte sina biljetter till nästa års konsert att helt plötsligt så stack priset på en ståplatsbiljett från 1000 kronor till 5000 kronor för samma biljett. Det var ju inte individanpassad prissättning utan mer beroende på trycket. Men ändå så fick liksom Ticketmaster och Oasis ta emot ganska mycket skit för detta. Även Taylor Swift var med i en sån här veva med Ticketmaster för inte så länge sedan heller. Och hon fick också ta emot antagligen ännu mera skit för att hon är kvinna. Så att det här kan vara liksom skadligt för ditt varumärke just med dynamisk prissättning. Men vi skulle inte bli förvånade om vi ser mer och mer av det framåt. När vi ändå är inne på Ticketmaster så ett annat område där AI används ganska frekvent av Ticketmaster och andra aktörer är ju för att förebygga bedrägerier. För om det är någonting AI är ganska bra på är det att granska mönster och se avvikande beteenden i till exempel användarbeteende, trafikströmmar, transaktioner och så vidare. Och där har Ticketmaster gjort jättemycket jobb för att de har haft så otroliga problem med bottar genom alla åren som köper upp alla biljetter och säljer dem på svarta marknaden. Så där har det gått väldigt, väldigt bra för dem. Men det är fortfarande inte 100%. Min fru skulle köpa biljetter till Håkan Hellström och blev utlåst från sajten för att hon visade upp omänskligt beteende, sa då Ticketmaster. Och det känns lite som att det är där vi står just nu med AI-utvecklingen för att den är så pass ung tekniken. Att vi har på ena änden av internet så har vi illvilliga aktörer som implementerar AI-bottar som ska köpa upp alla biljetter. I andra änden har vi Ticketmaster och andra e-handlare som bygger in AI för att fånga AI-bottar. Och sen i mitten hamnar liksom livslevande människor som min hustru i kläm för att hon då visar upp ett omänskligt beteende. Det är lite ödets ironi just nu, men det kommer ju bara bli bättre och bättre ju mer tekniken blir liksom träffsäkrare. När vi är på temat analys så tänker jag att vi ska kliva in lite bakom kulisserna på Marias köpresa. För innan vi har kommit så långt att vi har liksom fullt automatiska gränssnitt, vilket ligger en bit bort kan man ju säga, så kommer vi stå där med våra nuvarande e-handlar där vi behöver analysera hur väl den presterar helt enkelt. Så i våra verktyg så har ni säkert sett själva också, börjar det poppa upp en massa små smarta funktioner här och där, att man kan generera innehåll och på andra sätt använda AI i till exempel Office-paketet. Men det kommer ju i alla verktygsutbud. Så till exempel Content Square som är ett analysverktyg för just beteende på webbplatser har börjat komma med rekommendationer på potentiella UX-problem genom köpflödet. Och inte bara rekommendationer utan kan också dra slutsatser och komma med potentiella åtgärdsförslag. Så det är ju något helt annat än de mer klassiska mätverktygen där man mest hade tabeller och lite grafer i bästa fall och så fick man gå hem och göra analysen själv. Nu görs analysen direkt i analysverktyget. Vi jobbar jättemycket med Content Square. Det är en partner till oss och vi jobbar mycket med dem ihop med Liseberg, våran kund, där vi har granskat gästresan för Lisebergs kunder. Vi har fått jättemycket AI-analyser på hur vi kan förbättra den gästresan. Vi har inte just nu gjort några före-eftermätningar. Men vi hoppas kunna liksom dela med oss av det ganska snart på insikter och förbättringar som vi har gjort tack vare AI. Så förhoppningsvis kanske det är ett kommande webbinar eller ett case på vår hemsida. Och är man intresserad av det här med att liksom granska kundresan och kanske även då få AI-stöd i den granskningen, men inte gå så långt att man kanske vill köpa in sig på ett verktyg som Content Square som är ett väldigt kraftfullt verktyg, så finns det även ett verktyg som heter Microsoft Clarity som är mer en lightweight-variant då, som inte kostar någonting. Men som ändå har liksom så här session replay och heatmaps och analytics. Och du får ganska mycket AI-insikter av det här verktyget. Så det kan vara ett första steg att börja liksom analysera kundresan på sin webb och dra lite insikter av det. Så nu ska vi fortsätta följa Maria på hennes resa. Vad händer bakom kulisserna när
Hon har valt en produkt och gått igenom köpflödet och den ska skickas hem till henne. Då påbörjas en massa processer bakom kulisserna. Som har med logistik och lagerhållning och leveranser att göra. Och även här kommer ju AI spela en roll. Den spelar redan en roll idag, men den kommer få en ännu större roll i att optimera lagerhållningen för kanske säsongsvariationer. Att se till att leveransflödena håller ihop och att man bokar rätt leverans över rätt tider och massor med sådana exempel. Och ett annat område är ju såklart kundtjänst. Kundtjänstpersonal kanske kommer få det lite svårt nu med AI som kommer att bli bättre och bättre. Vi ser att AI blir så pass bra att människor får svårare och svårare att avgöra vad som är en riktig människa och inte. 27% av kunder som kontaktar kundtjänst idag kan inte avgöra efteråt om det var en människa eller en AI som hjälpte dem. Och i verkligheten så är det ungefär 1 av 6 kundtjänstärenden som hanteras av AI. Hos Klarna är det ännu mer. 2 av 3 kundtjänstärenden hanteras av AI där, vilket motsvarar för dem ungefär 700 heltidsanställda. Och man ser en framtid där man antagligen kommer att ha 100% hanterad kundtjänst av AI. Även returer är ju liksom, när du har kontaktat kundtjänst och kommit på att den här produkten vill jag inte ha, nu vill jag skicka tillbaka. Returflödena blir ju mer och mer automatiserade och Amazon har hela returkedjan automatiserad med AI. Så allt från att liksom avgöra om en produkt ens är värd att returnera. Är den skadad eller är den så pass billig att det inte är värt att skicka tillbaka den för att sälja om den, så kan kunden bara få behålla produkten och få pengarna tillbaka. Till då liksom att ta emot produkten och sälja om den är helt automatiserat och med AI. På gott och ont ska sägas. Det är klart att det finns de som försöker att kringgå det här. En sån exempel som vi har sett är Oba Butler som han tröttnade lite grann på att Amazon inte deklarerar sin skatt i Storbritannien utan de deklarerar all sin vinst i skattebefriade länder som typ Luxemburg. Skatt som ska gå till att fixa vägar, ordna upp i samhällen. Han upptäckte också att Amazon använder AI-robotar för att hantera returerna. Så han bestämde sig då för att köpa upp en massa asfalt eller så kallade potfillers och åkte runt då i utsatta områden i Storbritannien och fyllde upp då gropar i asfalten. Och vi ska kolla lite grann på hur han gjorde för att liksom. Och det känns som att det här klippet summerar också mycket av det vi har pratat om innan. Liksom. Att så här, vi måste vara försiktiga när vi implementerar AI i organisationer, för det är ett väldigt hjälpsamt verktyg just nu. Men lite som med självkörande bilar så är de inte helt autonoma ännu. Vi behöver nog gärna ha en mänsklig verifiering innan vi liksom, åtminstone när vi hanterar pengar. Något annat som är viktigt i framtiden och även för Maria, det är ju en hållbar framtid. Hon har det alltid i bakhuvudet. Att liksom försöka välja rätt produkt och inte returnera så mycket sådär och inte köpa saker i onödan bara för köpandets skull. Och det kan vara ett problem med de nya AI-tjänsterna eftersom det finns inga riktigt säkra siffror här. Branschen är inte jättetransparent, men det krävs en otrolig mängd energi för att köra de här nya smarta algoritmerna som framförallt OpenAI och Google står för. Men det pågår också ganska mycket diskussioner åt andra hållet. Alltså att där vi kan använda AI för att faktiskt då främja en hållbar utveckling. Såklart att nu på kort sikt att de här AI-algoritmerna och modellerna är en extrema liksom, energislukare. Men på lång sikt så kanske det även kan vara de som löser liksom, hållbarhetsmålen. Det här är ett citat från FNs generalsekreterare som liksom refererar till AI, att det potentiellt kan vara en game changer för de liksom, hållbara utvecklingsmålen. Så att det pågår ganska mycket diskussioner om hur vi kan använda AI for good. Då. Ett sådant exempel har vi på Knowit tagit fram där vi hjälpte en av våra kunder med för deras kunder då, att identifiera felaktigt sorteras avfall på sopstationer. Så för att då kunder ska kunna minska sitt koldioxidavtryck. Så vi tog fram en AI-tjänst som analyserar avfallsströmmar för att då snabbt identifiera avfall som är felsorterat. På så sätt så kunde vi ge kunderna liksom ett skräddarsytt återvinningsstöd och minska våran och deras miljöpåverkan.
Vi pratar mer om hållbarhet. Vad kan vi göra då, vi som liksom enskild e-handlare? Alltså det första skulle jag säga är liksom att så här, se inte AI som ett självändamål. Det är ett verktyg för att skapa en förändring, för att så här, förbättra kundresan eller för att effektivisera någonting. Allt för ofta hör vi frågan, vad kan jag göra med AI? För att det är liksom lite på tapeten nu, det är trendigt. Men AI är liksom inte ett självändamål, det är ett verktyg. Vi vill först förstå organisationernas utmaningar för att sen se, kan AI vara ett verktyg för att liksom hjälpa till här? Så att se till att vi gör det ansvarsfullt, att vi gör det inte överallt så att säga, så som vi pratade om med AI-visionen tidigare. Ett annat viktigt område är ju liksom att vi använder AI-modeller som använder att vi hostar dem med förnybar energi. Om du använder Azure AI så är det väldigt lätt i deras plattformar att själv välja vart den här modellen ska deployas, om det är så att du vill deploya den till Sverige i miljöer som använder förnybar energi. Ett annat område är också välja rätt modell för jobbet. Vi pratar om large language models ganska ofta i de här GPT-4 till exempel, som är enorma och de blir ju bara större och större de här modellerna. Men om du har ett specifikt ändamål som du ska använda modellen till så finns det mer specifikt tränade modeller. Och det här är någonting som bland annat IBM belyser liksom att det här måste ske en förändring kring och bli mer tillgängligt, de här små modellerna, därför att det är inte hållbart så som de här modellerna växer just nu. Och vad man specifikt menar då är ju liksom att GPT-4 till exempel är ju en enorm modell. Och den kan ju allting från muffinsrecept till Justin Bieber-låtar till Salesforce-integrationer. Men det finns modeller som är mycket, mycket mindre, som är specifikt tränade bara på Salesforce-integrationer. Så om du använder då AI i en implementation för att hämta någonting från Salesforce eller skjuta in någonting i Salesforce, då behöver du inte ha den här jättemodellen som är jättebra på Justin Bieber-låtar. Så att där blir det dessutom, då blir det billigare och det blir hållbarare för miljön att använda de här lite mindre modellerna. Och jag tänkte att vi skulle summera det vi precis har pratat om i 3 takeaways för er att fundera på och ta med er hem. Det första är, jag hoppas att jag har kunnat påvisa att AI kommer att förändra kundupplevelsen och kunna erbjuda mer skräddarsydda och engagerande interaktioner i framtiden. Och vi tycker att det är viktigt att man har en tydlig vision och en strategi när man adderar AI i sin organisation eller på sin webbplats. Att det sker på ett respektfullt och inkluderande sätt. Och det är väldigt viktigt att göra kartläggningen och se var kan vi skapa värde med hjälp av AI. Men sen också att alltid kolla av och testa och se så att vi inte gör det på bekostnad av kundupplevelsen. Så frågan jag vill att ni ska ställa er, det är vad kan du göra för Maria redan idag? Vi vet att det här är ganska mycket av en djungel just nu och det händer väldigt mycket. Men vi omvärldsbevakar ju otroligt mycket och hänger med och testar och utvärderar tjänster och gör piloter och skarpa projekt också. Så att, tveka inte att höra av dig till oss för rådgivning eller hjälp i design och implementationsfaser kring era kommande AI-projekt. Tack för oss. Tack för oss.